Det har hänt med drottningen, här kan hon inte längre stå upp. Drottningen tvingas sitta ner medan hon hälsar på festens gäster, allt på grund av tillståndet. Kung Felipe och drottning Letizia har några dagar i Nederländerna i bagaget som del av ett officiellt statsbesök. Det spanska kungaparet har tagits emot mer än väl av kung Willem Alexander och drottning Maxima, men under onsdagens banket hände något anmärkningsvärt. Drottning Letizia satt ner medan hon hälsade på festens 240 gäster. Och nu kommer sanningen om hennes tillstånd upp till ytan. Det har hänt med Letizia, egentligen. Drottning Letizia är känd för sin luxuösa stil, och också för att ta sig an det kungliga rampljuset med en oerhörd elegans. Så att se drottningen så här, sitthälsandes, sticker sannerligen ut. Det har inte heller tagit lång tid för utländsk press att reagera på tidningen, bland andra Hello Magazine. Sajten skriver om Letizias drag med rubriken, drottning Letizia tvingas hälsa kungliga gäster på statlig banket sittande, anledningen avslöjad. Vad är då anledningen? Jo, drottningens förkärlek för väldigt höga klackar, enligt spanska El Mundo, skriver Hello Magazine. Drottningen rapporteras ha kronisk metatarsalgi, det vill säga smärta i undersidan av framfoten till följd av överbelastning i någon av vävnaderna i foten. Svenska kopplingen på banketten. I Letizias fall pekas just hennes flitiga användande av högklackade skor ut som boven i dramat, som nu alltså tagit ut sin rätt till den grad att drottningen tvingades sitta ner under stora delar av banketten. Men drottningen var ändå häpnadsväckande vacker under kvällen, iklädd en dramatisk mörkblå klänning. Drottning Maxima var inte sämre. Hon bar en vacker ljusblå blåsa. Det var också en ordentlig kunglig uppslutning där även det nederländska kungaparets dotter, kronprinsessan Katarina Amalia, deltog på banketten. Hon är även ett av kronprinsessan Victorias många gubbarn.